Vad fan dog jag? Victor, var är du? Shit! Jävlar vad allt flög! Vad händer? Fuck you, jag sticker här på det. Hejdå! Hejdå Victor! Vad ska du göra? Jag flyger han. Jävlar. Shit. Nej, nej. Fan. Nej, det är shit, jävlar. Vad fan är det? Jag sticker hem på vad det fanns. Wow, jävlar! Shit! Jävlar! Jag kan bygga fram till det där. Från min dag. Faller från mig. Vad tycker man där? Oj, shit. Vad är det för? Jag kommer att ta lugnt. Vem är det? Är det du, Victor? Det är ju precis dig! Haha! Shit! Så, nu då. Såja! Ska man sno den här helikoptern, det är mitt.
Ouais, mais pas. Attends. Hey, ma femme, Antoine, ma femme. Hey, c'est pour toi. Je fais une blague. Fuck. Ma femme, où t'es, mal. Ouais, elle est pas. Attends, laisse-moi se noter le compte à fond. Limite. Shit, jävla plan bolt. Nej, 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 ta det lugnt. Kom inte, det går inte. Fuck you! Har det gått med? Ah, jävla fucker. Det är inte, det går inte. Wow! Fuck! Okej, det är bra. Vi ska flyga iväg. Han tar upp mig igen. Vad gör dig? Är det till mig? Det är allra bästa. Vi ska flyga iväg. Vad gör du, Ebbe? Den är min. Nej. Jag fick den. Vad är planen, Victor? Ni får hitta mig, okej? Jag tror inte att ni kan hitta mig, faktiskt. What the fuck? Tror jag. Vad fan? Vem fan tar ni det till? Alexandra! Sluta, det var du i det. Vad fan? Vi kan ha två stycken. Jo. Vi kan göra som en... vet du det? Du vet, en mur. Nej, nej, vi slåss som i Star Wars. Men kolla, vi gör typ så. Jävlar, what the fuck? Vad är det? Oh, shit, jag slår mig själv. Så, sen så. Sen gör du som en planka. Wow, shit! What the fuck? Jag typ slår ner. What the fuck, den sitter fast i marken.
Kolla den blå, det ser ut som han. Ja, det är jävla kul.